Hej, Effilio heter jag och jobbar på Stockholms Stadsmission med ett projekt för utsatta EU-medborgare som lever i Sverige. Jag ser varje dag exempel på att vi behöver samhällsomställning, inte bara under den här pandemin utan även innan. Jag möter människor som sover på gatan, som knappt har möjlighet att få duscha eller tvätta sina kläder. De har ofta flera olika sjukdomar som de inte har kunnat få hjälp med eftersom sjukvård är väldigt dyrt. Och de EU-medborgarna räknas inte som papperslösa, så då får de inte tillgång till allt som de borde ha rätt till. Nu när alla myndigheter ber folk att stanna hemma så har ju den här gruppen ingen möjlighet att göra det. Och jag önskar att Sverige ordnar så att ingen behöver leva sina liv ute på gatan, speciellt inte under en pandemi.